balanserar på gränsen och har fått kvalspela tidigare. Skrabb nu med skott för Gävle. Och det där är en riktigt bra målchans när Michael Langer räcker bollen till hörna. Ja, som sagt, är det några som har vana av att ligga runt sträcken så är det ju Gävle och det har ju alltid löst sig tidigare.